Du har ju genom din försvarare igår i början av den här rättegången erkänt att det var du som dödade Mohammad och Anna-Lena. Är det riktigt? Var det du som gjorde det här? Ja. Ja. Och då ska jag också fråga dig. Kände du Anna-Lena eller Mohammed eller deras familjer innan det här? Nej. Hade du haft någon som helst kontakt med dem tidigare? Nej. Inte vad du vet i alla fall. Nej. Vill du själv försöka berätta vad det var som hände den här dagen, eller vill du att jag ska ta frågor och så får du svara på frågorna eftersom? Du frågar. Jag frågar. Okej. Okay. Var var det du bodde vid den här tidpunkten då 2004? Sturefors. Ja. Och vem bodde du tillsammans med? Mina föräldrar. Ja. Du har ju en bror också. Bodde han hemma fortfarande vid den här tiden? Nej. Så det var ni tre som bodde hemma? Ja. Mm. Den här händelsen, den hände ju rätt så tidigt på morgonen. Hur kom du från Sturefors in till stan? Buss. Buss, okej. Okay. Var det så du brukade ta dig in till stan när du åkte in till stan? Ja. Ja. Och dina föräldrar då, var var de när du åkte iväg in till stan? Jobba. Ja. Brukade de måste ha åkt ganska tidigt till jobbet då, brukade de göra det? Ja. Du, hur var det du tänkte när du åkte in till stan den här dagen? Kan du förklara det för oss? Hur menar du? Vad hade du för tankar? Tänkte du redan på morgonen att nu skulle det hända någonting? Nu skulle du angripa någon? Eller när dök den tanken upp? När jag vaknade visste jag.